God morgon, Niklas Martinsson här. Idag är jag sjuk. Min sexiga röst igår har övergått till feber. Rösten har jag dock kvar. I morse läste jag Kristianstadsbladet och Emma Ståhls utmärkta artikel om Mats Rosenqvist heter nu, Sverigedemokraten i Östra Göinge. Han har starkt kritiserat politikerarvodena i kommunen. Och i förra mötet så gick det äntligen till röstning. Vi skulle votera om det. Och Sverigedemokraterna röstade för en höjning av arvodena. Mats Rosenqvist var en av representanterna. Sverigedemokraterna har 6, vill jag minnas, representanter i kommunfullmäktige. Och allihopa råkade av misstag, eller okunskap, eller vad de nu skyllde på. Orutin var det. De röstade fel på grund av okunskap och orutin. Jag var uppe i talarstolen flera gånger och debatterade mot höjda arvoden. Något säger mig att de kanske borde ha fattat det vid det laget vad det handlade om. Men att alla 6 skulle liksom rösta som Mats, och Mats hade missat sig, eller att ingen fattade det alls. Är inte detta ett stort hån mot de som röstade på just Mats Rosenqvist? Tror jag han heter i alla fall. Människor röstar på en politiker som de tror kan föra deras talan. Är det inte ganska bra de politikerna i fråga vet vad det handlar om? Han skyller på orutin. Jag var Vänsterpartiets representant på nämnda möte. Jag har aldrig varit där förut, alltså uppe i talarstol och så. Jag har aldrig varit en representant för mitt parti i ett kommunfullmäktigemöte. Jag förstod vad det handlade om. Jag var väl påläst. Jag gick inte bara dit. Och jag gick dit för ett mål. Jag gick dit för att göra det bättre för alla människor. Alla människor, inte bara vissa människor. Men just det faktum att Mats Rosenqvist skyller på att det skulle vara orutin, eller det finns inga ursäkter för sånt beteende. Man har ett ansvar med sina väljare. Om man inte är mogen att bära det så bör man ta tåget, eller bör man, politiker är kanske inte den optimala sysselsättningen om man säger så. Och jag kan inte se att det är rimligt att tro att Mats Rosengren börjar jobba inom NASA de närmaste åren. Jag hoppas verkligen att vi ser fram emot bättre pålästa ledamöter nästa kommunfullmäktigemöte. Kanske får jag äran att bli Vänsterpartiets representant igen. Kanske inte, jag vet inte. Förmodligen inte, men det var kul i alla fall. Men skärpning, liksom, oj, jag råkade rösta fel. Den lilla felröstningen påverkar ganska många människor, va? Och som vanligt så är ni vågmästare i Sverigedemokraterna, vilket gör att ert ansvar är större att sätta sig in i sakerna. Skärp er, för fan. Nu ska jag stänga av där igen, så hittar jag inte om jag gör det. Men säkert någonstans. Där. Hej då!